Välkomna tillbaka till en ny video. Förlåt för dåligt ljus. Jag kanske säger så i många videos, men nu är det liksom, i alla fall som jag ser det i kameran, så är det skitdåligt ljus. Det är typ, jag är vit här, jag är gul här, och det är så här så. Men nu är det så att vi är som jag spelar in en video samtidigt som jag nu spelar in den här videon. Eller jag håller på att spela in en vlogg idag. Och jag och Tobbe bor hos Tobbes mamma just nu. Så vi är hemma hos Tobbes mamma och klockan är typ över 3 och det börjar redan typ bli mörkt, fast det är typ sol på den här sidan och hon har liksom en balkongdörr där, så att det blir liksom att det är sol där men det är mörkt, fattar ni? Idag tänkte jag i alla fall spela in en storytime, och som jag har nämnt förut, som jag alltid nämner i storytime, så är det att jag har så mycket att berätta, men det blir ändå så här, jag typ inte sparar det bästa till sist, alltså så, men nu som det jag kommer berätta idag är liksom, alltså det har hänt mer saker, typ hemska, läskiga saker så. Men det är sådana saker, de som är liksom lite större, de vill jag typ spara på. Så att, och som nu också, för att jag ser att jag har dåligt batteri på kameran. Så jag måste göra en storytime om någonting som går snabbt att prata om. Så idag tänkte jag prata om när jag typ var nära att dö. Jag gjorde en sån när mamma var nära att dö. Och det var faktiskt folk som gillade den och tyckte att jag skulle göra en till. För att jag nämnde det att min mamma varit nära att dö flera gånger. Speciellt när hon var ung. Och sådär. Och jag ska prata med henne och fråga liksom. Jag vet inte om hon kanske vill vara med i en video. Men ja, vi får se vad vi gör med det. Men idag ska jag prata om när jag var nära att drunkna helt enkelt. Och det finns egentligen inte så här jättemycket att säga om det. Men jag tänkte ändå att det kan vara kul för er, eller intressant för er att veta. Typ, jag tycker det är sånt där liksom, inte spännande, det är ju hemskt, men ni förstår. Och den går väl relativt fort att spela in, tror jag. Så att det får bli det idag. Men prenumerera gärna på min kanal om ni vill ha liksom mera liksom storytimes och så. För att som sagt, jag har massa att berätta, liksom större grejer. Men jag spar lite på dem, så jag tar liksom och bockar av de små grejerna först. Det jag ska berätta idag är i alla fall, det hände, jag vet inte exakt när det hände, jag är så jävla dålig på årtal och så. Men jag tror det hände ungefär, alltså i samma veva som jag gick på dykning. För jag har gått på dykning, om ni inte visste det. Och jag vet inte, jag gjorde det i flera år. Men jag kommer liksom inte ihåg hur gammal jag var. Men kanske typ 10 till 14. Nej, jag vet inte. Men runt så här 10-12 kanske det var. Men det här har ingenting med det att göra. Men ja, jag tror det var i samband med det. För att jag vet att jag gick på dykning. Fast det här var inte på liksom lektionerna, ska säga. Det var i alla fall så här att jag och en kompis. För länge sedan då. Jag tror jag var, vi var väl kanske 12, säger vi, jag vet inte exakt årtal. Vi var och badade i badhuset här, gamla badhuset som nu inte finns, men ändå. Vi var och badade och då hade de liksom, på badhuset så hade de, alltså det är så här hälften, som det, jag tror att det brukar vara så, hälften grunt och hälften djupare vatten. Och på det djupa hade de en vattenrushbana som liksom, alltså högre upp, och de hade en trampolin och så, så att den var liksom för större. Men sen hade de en liten som var liksom, alltså den var inte så brant och sådär. Det hade de på det grunda. Och grejen var att, ja men vi lekte och badade så här som man gör när man är ung, tänkte jag säga. Men, och på den på det grunda, den som inte är så, alltså så, vad heter det? Alltså den är inte så brant. Under den, alltså om ni förstår vad jag menar, om ni tänker bara sängkanten och så sitter den fast och går ner i vattnet. Sen så står ju den, för att den ska, den kan inte ligga och flyta, så den står liksom med benen ner på botten. Alltså den går så, och sen så står det ju två ben. Och de benen, alltså under vattnet, så var det två ben. Och emellan där var det ett hål, alltså under vattnet, ett hål. Och där tyckte jag och min kompis då, att det var kul att dyka igenom. Alltså så här, ja men simma igenom hålet. Och det funkade liksom. Alltså man simmar så här rakt igenom och bara gled igenom. Och det var tydligen kul, tyckte vi då. Så det gjorde vi liksom flera gånger och sådär. Och det funkar liksom bra, om man ska säga. Men sen var det så att, en gång kommer jag ihåg, och då var det att, jag vet inte varför, och jag kommer liksom inte ihåg, för jag, som sagt, har jag gått på dykning. Och jag vet inte om det var, för jag får för mig att jag hade simfötter på mig, men det var inte i samband med dykningen. Men jag kan ha fel, men i alla fall, jag tänkte i alla fall testa och simma så här, alltså utan armar, jag vet inte vad det var. Men jag skulle simma typ så här om någon anledning, igenom där. För att det, ja, jag ville testa det, jag vet inte. Hur som helst så gör jag det, men fastnar under vattnet då. Så att, ja men ni fattar, axlarna, det blev för brett i hålet. Det gick jättebra så, men axlarna, alltså det blev för brett. Så jag fastnade helt enkelt under vattnet. Och man kan ju inte direkt på något sätt hjälpa sig ur det. För när man sitter fast under vattnet, alltså jag, helt fast, ni fattar. Och det var liksom, för min kompis då, jag ska inte nämna några namn, nej men så. Hon märkte väl inte det först.
Det här var ju så länge sedan så jag kommer inte ihåg exakt liksom. Men hon märkte liksom inte det först. Jag tror att hon kanske, jag vet inte, lekte med något annat. Nej, men alltså, hon tänkte liksom inte på det. Hur som helst, så där väl under, ni vet att då kunde jag inte hålla andan så länge heller. Det är liksom, luften tar ju slut som ni själva fattar. Nu blev det typ blått här inne. Skitsamma. Och jag, ja men jag tog ett vanligt andetag, simmade igenom och fastnade då. Och jag kommer liksom så väl ihåg det här, för det blev liksom att luften tog ju slut. Och jag fick panik så. Men när man sitter fast, och jag vet att, alltså det jag kommer ihåg var att det blev svart. Alltså det blev svart och jag vet att jag tänkte liksom såhär, nu dör jag. Men sen har man som en så här, inte säkerhetsinstinkt, så heter det väl inte. Nej, kanske inte gör. Men jag vet att jag tänkte såhär, jag bara, för det svartnar liksom såhär, jag bara, oj nu dör jag. Sen bara, nej inte dö. Nu dör jag. Nej inte dö, tänkte jag hela tiden. För det var såhär, jag bara, jävlar nu dör jag. Men sen hela tiden då, jag bara, nej jag kan inte dö. Och så nu dör jag. Nej jag kan inte dö. Alltså jag tänkte så flera gånger såhär, och jag fick panik, ingen luft och sådär. Och jag bara tänkte så här, alltså märker inte min kompis då eller någon att jag har fastnat? Men hon tänkte väl inte på det, alltså hon gjorde ju sitt. För att det, alltså, hur ska man förklara? För man, det känns ju som man är under vattnet en halvtimme. Men det kanske gick typ en, två minuter, inte vet jag. Men man kan ju inte hålla andan så länge ändå. Så att det blir att hon kanske gjorde något annat och det gick ju liksom snabbt. Förstår ni vad jag menar? Men det tar ju längre tid eftersom ett andetag räcker inte så jävla länge. Så jag låg i alla fall där under och satt fast och trodde jag skulle dö. Alltså jag höll ju på att dö för att det blev ju svart. Men så vaknade jag typ till, eller man ska säga under vattnet. I alla fall, sen på något sätt, alltså något jävla under, eller om jag har änglavakt eller jag vet inte. På något sätt så lyckas jag i alla fall ta mig ur därifrån. Alltså efter ett tag så, alltså grejen är också att får man panik så blir det ju extra så här. Alltså då får man ju extra så här, vad heter det, man blåser ut luft och då blir det ju ännu värre. Plus att man får panik och så blir det att man rör sig och då kan man fastna ännu mer. Men på något jävla underligt sätt så kom jag loss. Och kom upp och liksom bara, alltså hade liksom så här, alltså jag visste liksom inte om jag var död. Alltså det låter jättekonstigt när man inte har upplevt det själv, så här nära döden upplevelse typ. Men jag bara kom upp och det liksom, och man såg så här, alla fortsatte leka där i badhuset. Nej men så där, och det var så konstigt. Och jag bara sådär, och då vet jag att jag med min kompis då frågar liksom såhär, vad är det med dig liksom, typ sådär någonting. Och jag liksom, för det kändes ju för mig som att det hade varit så jävla länge och att hon inte har märkt något, men det var ju inte länge. Ja men så berättade jag väl helt enkelt det. Hon bara, ja jag märkte ingenting, men sen så tänkte jag att det tog lite tid och då tänkte hon att hon skulle liksom kolla om det var någonting, men det var ju, förstår ni vad jag menar, att det tar ju inte lång tid. Hon kanske tänkte såhär, är det något? Så bara, men nej, förstår ni vad jag menar? Det låter jätteluddigt, jag är jättedålig på att förklara. Men det var egentligen det som hände. Och den här storytimen blev, alltså ändå fast jag pratar länge om det, så var det liksom inte, alltså det hände inte så mycket mer. Jag var skärrad, men sen typ, ja men vi gick väl typ upp och sen åkte vi hem liksom. Så att det var inget mer med det. Men det är just att det är en sån här läskig upplevelse, för just, det var inte bara liksom, oj jag fastnade och såklart. Utan jag kommer så väl ihåg det att jag tuppade ju av. Att jag kände såhär, ja men att det blev svart och att jag dör. Men typ vakna till. Och det, det är hemskt, alltså, ja. Men det var egentligen allt jag skulle säga. Den här storytimen kanske inte blev så jävla kul. Eller kul var det ju såklart inte, men den kanske inte blev så intressant för er att lyssna på. Men det är ändå en sån här liten grej som jag har på min lilla lista här i mobilen, som jag ändå ville typ berätta. Och som sagt, jag behöver göra en video nu, plus att mitt batteri alldeles strax kommer dö. Så att jag behövde en kort video. Men det var det jag tänkte berätta i den här videon. Och som jag nämnde, min förra, nej inte förra, men en storytime där jag berättade när mamma var nära att dö i Thailand. Då fick jag lite kommentarer att ni ville höra mer saker, för jag nämnde i den videon att min mamma har varit nära att dö flera gånger. Och så. Och då var det folk som ville att jag skulle berätta mer om det. Och jag vet inte exakt om mamma kanske vill bli med i en video, jag vet inte om hon skulle vilja det. Men annars att jag typ får berätta om det kanske. Så jag ska höra lite med henne så. Om ni fortfarande vill det då. Men ja, och då, som sagt, hon har varit nära att dö flera gånger. Men sen så blir det också så här, för att hon har även varit nära att dö i anorexi. För jag nämnde, jag ska inte prata massa om det nu. Men min mamma hade svår anorexi som ung. Och jag hade ju också det, eller inte lika svår under så lång tid. Men jag har ju haft ätstörningar gränsen till anorexi. Efter min mamma då, för det är ärftligt. Och nu kanske ni tänker liksom så här, ah, har du haft anorexi? Ja, jag har haft anorexi, ätstörningar-ish, så. Och det har jag också tänkt att göra en storytime på, för att jag har bilder från när jag hade det och så. Och plus det här att jag tänkte att berätta om mammas anorexi, för att jag tycker det är intressant och typ ett viktigt ämne och sådär. Men samtidigt är det så jävla hemskt. Men det enda är att jag är
på något sätt delad på att prata om det, för att jag är så jävla rädd att det ska trigga någon. För att den sjukdomen, det är ett helvete. Och det är liksom, man ska inte behöva ha den sjukdomen, det är bara skit. Alltså det är skit, det är liksom, man dör av det liksom. Alltså det är sådär, så jag är så rädd att någon ska få någon jävla konstig idé eller typ, ja men trigger, alltså bli triggad. Så jag vet inte riktigt, men annars finns det väldigt mycket om det att säga också. Dels om min ätstörning och om mammas anorexi. Så jag själv tycker att det är väldigt typ intressant och viktigt att prata om. Men som sagt, jag är rädd att någon blir triggad av det. Så att jag vet inte, skriv gärna vad ni tycker och så. Och inte bara, ja ah, det skulle vara kul för att jag typ, alltså. Nej jag vet inte, vad tycker ni? Är det värt att göra det eller blir det, tror ni att det kan bli fel för dem som kanske redan lider av ätstörningar som ser den videon eller som funderar, alltså jag vet inte, det kan ju bli fel också. Så att skriv gärna vad ni tycker, för jag är lite delad. Och ni som tänker, vad har du haft anorexi? Ja, alltså anorexi, ätstörningar, kalla det vad ni vill. Och ja, det har jag haft. Och då kanske ni tänker liksom, men du ser ut som du gör nu. Jo, men det finns kanske en anledning till att jag ser ut så här. Jag skyller inte bara på det liksom så. Dels är jag ju såklart frisk från det, som ni märker. Men grejen är att när man går ner så pass mycket vikt så fort så, och under så lång tid, så förstörs ämnesomsättningen. Och när man har anorexi så blir det att varje grej man äter lagras som fett för att man ska överleva. Och grejen är att allt det där rubbades i min kropp när jag gick ner så mycket i vikt och hade ätstörningar. Att min kropp fortfarande tar åt sig av allt. Äter jag en typ en tomat så försöker den omvandla det till fett. Och det är det som fortfarande händer för mig fast att jag inte är sjuk på det sättet. Om ni förstår vad jag menar. Men det kan jag också göra en video av, för folk verkar inte riktigt fatta. Sen finns det ju andra anledningar också. Medicin, mående, allting liksom. Så att, men det där har jag typ kanske nämnt någon. Nej jag vet inte, men jag tycker det är så här. Vad spelar det för roll egentligen? Alltså så här. Nej jag vet inte. Men skriv gärna vad ni tycker om det. Så nu ska inte jag babbla mer om det. Det finns så mycket att säga, men det var inte det den här videon handlar om överhuvudtaget. Men skriv gärna om ni vill ha det. Eller om det är för känsligt ämne typ. Men det var den här videon. Jag behövde en kort video. Den blev kort, själva det jag ska prata om. Men nu har den blivit lång i alla fall för att jag pratar om massa annat skit. Hur som helst. Men ni får det jättebra och så hörs vi i en annan video. Hejdå. Puss.